Handelskammaren i Jönköpings län arbetar för att skapa bra förutsättningar för länets företag. Vårt viktigaste uppdrag är att företräda det lokala näringslivet i Jönköpings län i alla frågor som berör våra medlemmar, oavsett storlek, oavsett bransch. Vi för dialog med olika samhällsaktörer, vi bedriver lobbyarbete och vi engagerar oss i den politiska debatten. Vi stärker och utvecklar våra medlemmar genom nätverk, utbildningar, informationsträffar och olika event. Några av våra viktigaste frågor är infrastruktur och kompetensförsörjning. Som företagare är det avgörande att det finns bra förbindelser mellan hemmet och arbetet, både lokalt, nationellt och internationellt. Vägar, järnvägar och flyg måste bara fungera. Att hitta rätt kompetens är många företags största utmaning. Här arbetar vi på Handelskammaren aktivt, till exempel genom att se till att det finns tillgång till bra och relevanta utbildningar. Vi arbetar också för att skapa en god dialog mellan näringsliv, högskolor och andra utbildningsinstanser. Lokalt samarbetar vi med flera andra aktörer som till exempel Almi, Science Park och olika näringslivsföreträdare. Nationellt arbetar vi tillsammans med Sveriges övriga handelskammare och vi ingår också i ett globalt nätverk med 12 000 andra handelskammare. Handelskammaren har också en viktig roll i att hjälpa länets företag med stöd och rådgivning vid internationella affärer och med dokumenthantering som rör import och export. Handelskammaren är en mötesplats för näringslivet. Vårt fokus är affärsverksamheten, industrin och tillväxten. Och tillsammans kan vi skapa en region som är attraktiv att leva, arbeta och verka i.